Varmt välkommen tillbaka till kanalen. Jag tänkte jag ska visa er hur man gör ett nice orientaliskt tunnbröd. Alltså ett sånt bröd som du använder till dina kebabrullar, kycklingrullar, falafelrullar. Eller så kan du även ha det till lamajun. Och det vi har då, det är lite mjölk. Vi ska ha lite olja, salt och självklart också lite mjöl. Och mjölken, den måste vara fingervarm. Vi ska ha lite jäst också och då ska vi ha lite mindre än hälften. Eftersom det ska jäsa väldigt snabbt så vi ska jäsa detta på en timme. Så då gör vi så att vi smular ihop detta. Så. Tillsätter mjölk. Och löser upp jästen. Så tar vi och tillsätter lite mjöl. Och bara lite grann först. Jag behöver inte väga upp, men det blir väl kanske 5 deciliter mjöl eller någonting sammanlagt. När man har 1 glas mjölk så där. När man har gjort det till en smet så, då tillsätter man saltet. Blandar. Så fortsätter vi. Så du ser att den börjar ta sig. Vi ska ju också ha olja som vi ska implementera i den här. Så nu kommer det bli lite klibbigt och så. Men, och vi ska ha lite mer mjöl. Jag brukar ju använda själva bordet här när det börjar bli dags. Då jobbar man degen. Knådar ordentligt. Ni ser här att den börjar ta sig. Och detta kan du ju självklart göra i en sån här köksassistent också om man vill det. Men det är något speciellt med att jobba med degar för hand. Jag tycker verkligen om det. Det är, ja, jag vet inte, man får känna sig nära degen på något sätt eller något. Nej, jag vet inte, men det är nice i alla fall. Jag gillar det. Och eftersom du gör det här brödet på stekpannan, tunnbrödet, så kan du ju i princip göra ett sånt här vart som helst. Om du är ute i skogen eller någonting. Du bara tar med dig en panna och gör upp en eld och göra det här brödet. Så det är perfekt. Så, där har vi en fin deg. Du ser, den studsar ju tillbaka lite när man trycker så. Så är den perfekt. Vi gör bara lite så. Olja den här lite. Och så lägger vi den här. Så får den jäsa. Där har vi den fina brödet, kolla. Perfekt. Och då gör vi bara lite bollar av det. Beroende på hur stort du vill ha ditt tunnbröd så måste du ha en större boll såklart. Så då är det bara att jobba ihop den. Sen när du är nöjd så är det bara att lägga i den så. Bröd funkar perfekt till dina kebabrullar, till frukost, till din lamajun.